Jo, jag har ju fått såna här lugnande då ju. Så har jag tagit tid till när vargatimmen kommer typ så. Så är det ju lite Sobril ju, sån 10 milligrams. Och det är ibland på natten jag tar dem och sådär för att få lite hjärtklappning och ja, som det kan bli. Men alltså, de är ju vanebildande och det är ju inte så jäkla bra att ta dem och så vidare. Så jag fick en annan tablett här som heter Atarax. Lite väl nära namnet Anthrax, men okej. Och så läser vi då här på vad man kan liksom få för biverkningar. Nu ska vi se, var läste jag det här? Jo, man kan få sväljsvårigheter, nässelfeber, mardrömmar, hindrad urinavgång samt hjärtstillestånd. Jag vill nu kalla det för mer än en biverkning, ett hjärtstillestånd. Men å andra sidan, man kan ju bota många sjukdomar med ett hjärtstillestånd ju. Det har man ju liksom inte. Behöver man inte gå igenom någon behandling längre. Jävla grejer man sätter i sig. Ja, så är det. Nu ska jag ta min spruta och jag har druckit mitt te och nu ska jag ta min spruta, lägga mig ner och sova en liten stund.